Okej, då är vi ute på en premiärtur. Jag måste säga att backen var inte så rolig. Så blir det anförd. Det är väldigt vingligt. Men vad är det man säger? Har man cyklat en gång så är det bara att hoppa upp i sadeln. Jag vet inte vad man säger, men okej. Nu går det fort. Här är det väldigt fint. Landet. Och där framme ser ni Per. Han cyklar så jävla fort. Så man hinner ikapp honom. Och hans lilla vagn som han har köpt till Poppy och Rut. Herregud. Ha det gott.